Hej, vet ni vad vi ska göra? Jo, vi ska göra en linsgryta därför att det är gott. Det är jättegott, det går snabbt att göra, det är billigt. Det blir bra matlådor man kan ta med sig därför att den är så tacksam att värma upp. Och det är en kul bas som sen går att laborera vidare med. Den här videon, den är i samarbete med Crockpot. Därför att idag då ska vi göra den här linsgrytan i en tryckkokare. Den här har ni sett förut. Det finns en hel spellista i beskrivningen här inunder med recept för tryckkokaren. Om man inte redan har en tryckkokare, då finns det en länk i beskrivningen här inunder där man kan beställa hem en. Vi använder den här minst en gång i veckan hemma och det kommer lite mer roligheter i den här längre fram. Här bakom mig har jag startat riskokaren med basmatiris för jag tycker det är gott att ha till. Det måste man inte ha till. Man kan äta den här precis som den är, eller med lite bröd. Men jag behöver de där kolhydraterna. Jag tycker det blir bra mättnad och vi ska ju stå oss på det här. Det här blir ju dagens lunch och det blir matlåda imorgon. Och det blir ganska mycket mat. Vad behöver vi till det här då? Alla ingredienser, de finns ju förstås i beskrivningen här inunder. Men kortfattat så behöver man selleri, morötter, lök, vitlök, en massa kryddor, linser. Så har jag förstås i spenat när grytan är klar. Den här ställer vi åt sidan. Den här kan inte gå med i koket, för då blir det liksom ingenting kvar, utan det här petar man in när allt annat är färdigt. Och så ska vi ha i kokosgrädde. Alltså det går jättebra med vanlig kokosmjölk också, men kokosgrädden är lite fetare. Det blir lite rundare konsistens, det blir lite mer, ja, det blir godare helt enkelt. Jag är ju extremt förtjust i kokosgrädde, men vanlig kokosmjölk funkar också jättebra. Vi kör väl igång va, eller hur? Nu kommer jag ha plasthandskar på mig därför att jag skar mig tidigare idag. Har ett plåster här, vill inte få det i maten och få lök på plåstret och sånt här. Okej, först då, två sellerischälkar som vi strimlar så här. Strimlar, skär i skivor är väl bättre. Och sen två morötter som vi skär i slantar. Sluta. Och sen tar man två medelstora lökar. Nu hade jag ganska stora här så att jag tog en och en halv. Och så skär jag dem i små bitar så här, i små tärningar. Så. Och sen vitlök. Och nu tänker jag, de här var också stora. Har du stora vitlöksklyftor så ta tre stycken då. Det är väl ganska lagom. Det kommer inte att smaka tzatziki om det här. Den kommer gå så mycket i värmen att den kommer bara smaka milt och sött och härligt. Kolla också om det sitter någon sån här liten grön skälk här inuti. Då kan man ta ur den. Den blir lätt lite bitter. Det låter som en sån här totalt överdriven grej. Men det är skillnad, jag lovar. Så, och så skär vi vitlöken ganska fint. Små bitar så här. Så där, då har vi det här redo. Drar vi igång tryckkokaren. Jo, grejen är så här. Nu har jag dragit igång den här på bryningsläge. Brown sauté. Brown sauté kanske. Och så häller jag i rapsolja. Det är så bra att steka i. Och sen har vi det här härliga potpurrit med lök och selleri och vitlök och morot. Så nu får det här gå här tills löken har mjuknat. Jag tror att vi ska hälla på lite mer rapsolja också. Därför att sen ska vi tillsätta kryddorna och det behöver fett för att liksom, ja, kryddorna är fettlösliga. Alltså doften här just nu är ju helt underbar. Vitlöken, sellerin, löken. Morötterna doftar inte så jättemycket kanske. Och så ska den börja bli liksom lite glasartad så här va. Då har den blivit söt och härlig. Och den har ännu inte blivit liksom brynt. Vi ska inte ha någon massa färg på den här. Då är det dags att börja hälla i kryddorna. Och nu skulle man kunna använda bara vanlig curry förstås. By all means. Vill man göra det, kör på det. Jag skulle ha gjort det, men vi hade ingen curry på kontoret. Så då börjar vi med svartpeppar. Så här, lite eftersmak. Några drag på pepparkvarnen. Så. Och den står fortfarande kvar nu i det här bryningsläget. Ett par teskedar ingefära. Tre teskedar koriander. Ett kryddmått kanel. Ett kryddmått chiliflingor eller mer om man så önskar. Sen skulle man ha i senapspulver. Nu har inte jag det här, så då kör vi lite dijonsenap. För det är ju så vansinnigt gott. 4 teskedar gurkmeja, färgen i curry va? 1,5 tesked spiskummin, inte vanlig kummin utan spiskummin. Åh gud, jag har gjort det misstaget, jag lovar. Ett par teskedar salt, här får man smaka av sen. Nej för tusen, jag har i en tesked salt. Och sen så kardemumma. Sådär, något kryddmått. Så rör vi runt det här. Ska de här få stekas nu, de här kryddorna. Alltså, doften som kommer nu. Oh, det lalli.
En burk krossade tomater. Eller en burk hela tomater om jag föredrar det. En burk kokosgrädde. Ni förstår vart det här barkar hand med. En grönsaksbuljongtärning. Se till att röra lite grann. Och sen så 6 deciliter vatten. I en tryckkokare ska man vara lite försiktig med mängden vatten för att all vätska stannar kvar där i. Men vi måste ha för linserna. De ska ju suga upp en massa vätska. Och då har vi också 4 deciliter gula linser. Nej, röda linser förstås. Gud, är jag färgblind eller? Rör vi då upp det här i botten så vi känner att vi har fått med alla kryddor och allt sånt här härligt. Det ser redan gott ut. Och nu stänger jag av bryningsläget. Och så tar jag mitt lock här va. Så sätter jag det med den här pilen här, där det öppnar hänglåset. Och så för jag den dit. Nu är den stängd. Så kontrollerar vi här uppe så att den här ventilen är stängd också. Och nu då? Nu vill jag att det här ska liksom gå på högt tryck. Och det finns en mängd olika varianter här va. Allt från att göra yoghurt till fågel, till risotto, bönor och liknande, till meat. Och i meat är ju liksom, ja det har vi använt ganska mycket tidigare. Men jag kommer använda det nu också därför att jag vill ha högt tryck. Och så vill jag sänka tiden till 10 minuter. Alltså egentligen så räcker det typ 8 minuter. Men jag vill att den här ska bli liksom lite mjukare i konsistensen. Och vi har stora morotsbitar. Så 10 minuter, start, stopp. Nu värmer den här upp. Det tar ett par, 3 minuter. Och sen så vet det, går den igång. Så är vi tillbaka om en, ja, 13 minuter ungefär. Det där blev faktiskt inte så bra. Ni som följer mig på Instagram, ni vet att vad som hände sen när jag drog igång den här lite klantigt på det där höga läget var ju då att jag brände soppan. Den var okej att äta, men den smakade också lite bränt. Och det är inte meningen. Och det är för att jag gjorde fel. Det är ett handhavande fel från min sida som vi nu ska korrigera. Därför att här finns ju knappen Rice Risotto. Alltså risknappen. Ja, vi ska göra risotto på den här någon gång. Det är faktiskt folk som har bett mig att testa att göra det. Så absolut, det ska vi göra. Men det här är ju liksom ett snällare läge än vad köttläget är. Så att jag har gjort en ny bas, exakt samma som ni såg tidigare. Jag har kryddat upp den lite till också. Därför är det viktigt att kolla på ingredienserna som finns i beskrivningen här inunder. Jag ökade på lite, det behövdes lite mera svung i den. Och så hade jag en deciliter vatten till, så det är 7 deciliter vatten. Men återigen, läs ingredienslistan. Nu trycker vi igång. Ris risotto, det tar 12 minuter. Start, stopp. Ventilen är stängd. Ja, hej. Just det. Locket är stängt. Nu är ni igång. Jag blir så nervös när jag gör fel. Jag känner bara, nej, jag kommer jinxa här totalt. Tror jag på allt som har börjat gräva här utanför. De ska gräva ner något avlopp för något bygge som ska ske en bit här borta. Det känns som att ni kommer höra så här pålanden från ett bygge här framöver. Okej, men nu väntar vi 12 minuter så kommer jag tillbaka så ska vi smaka av den här. Woo! Nu är den pipit. Den 4 minuter sedan var exakt när jag var i telefon och kunde inte avsluta det då direkt. Men det som är häftigt med risläget är att den inte stänger igen ventilen helt. Den är fortfarande lite öppen så den tryckutjämnar. Det ska bli mycket spännande nu att öppna hela krabaten. Men det första vi gör förstås, det är att, om ni ursäktar uttrycket, lätta på trycket lite. Ja, det behövdes ju inte för den har ju tryckutjämnat under tiden. Det går troll i det här. Ja. Så där ja, nu ser det schysst ut. Kolla på det här. Ja, nu blir det riktigt bra. Titta, det är fortfarande lite struktur kvar i linserna. Men jag vill, det är så här liksom, jag vill ha en så här geggig. Där har vi det. Inte bränd, bara. Tju. Innan vi slevar upp den här, då ska jag förstås smaka av den för att se om det behövs något mer salt eller någonting. Jag ska visa en liten grej som jag har tänkt mig. Ja, det behövs. Åh, gud vad bra det blev. Det behövs lite mer salt. Nu är det bra drag i kryddorna. Det tar inte över för mycket. Men jäsiken så bra det blev. Okej. Kolla här. Ett par droppar tabasco va? Några rejäla stänk i. För att det ger lite rundare smak. Det ger lite, inte sting, men det ger liksom, det är en bra smakförstärkare bara. Så, det passar så väldigt bra med de här kryddorna också. Nu ska vi se. Jag tycker att det ger ett djup till smaken. Det är lite det jag är ute efter.
Ja visst, för tusan, där har vi den. Och nu då? Riset åt vi upp igår. Och faktum är att jag har redan ätit lunch idag. Men man behöver ett litet mellanmål här, va? Så då slev vi upp lite så här. Och sen lite färsk koriander på. Det är ju supergott. Okej, okay, du vill prova? Ja, jättegärna. Oj, vad roligt. Oj, här. Mm, visst gör det. Ja, och vi heter det... jag tycker man känner koriander så himla bra också. Ja, men det här då, det blir ett litet mellanmål nu. Och så blir det middag till hela familjen ikväll med lite koriander på, lite basmatiris och sådär. Och sen så blir det ju garanterat lunchlåda för både mig och Linnea utav det här imorgon. Det blir så pass mycket, det är ju grymt. Går det här bra att frysa? Högst oklart faktiskt, jag vet inte. Någon som har gjort sånt här kanske kan tipsa mig om det. Ja, vi hinner liksom alltid äta upp det. Det står ju liksom lätt en vecka i kylen också när det är tillagat. Det gäller bara, liksom, nu är det ju så kallt ut så nu kan man bara ställa ut det här och så får den kylas ner där ute. Har du några tips på vad jag kan ha i mer i den här för att göra den här ännu roligare? Skriv jättegärna en kommentar. Om du vill slå till på en Crockpot Express, då finns det förstås länk i beskrivningen här inunder. Och som sagt, om du vill göra en vanlig gryta, ja men låt den stå och sjuda tills linsen är liksom mjuka. Det tar en 30-40 minuter liksom. Vad tog det här? 10-12. Jag får ju ganska mycket önskemål också om att göra sånt för er som har vissa intoleranser, liksom glutenintoleranta och så. Och jag vet att det är väldigt lite sånt material och det beror ju på att jag liksom... kan äta allting själv och då blir det ju att man inte tänker de banorna. Och framförallt så kan jag lite för lite för att våga göra såna grejer. Vi får se om det blir mer längre fram. Men grönsaker, det mår ju ta med tusan alla bra utav. Det går inte komma ifrån. Nu tänker jag äta vidare och inte stå här och babbla en massa. Tyckte ni det var kul, tryck på like. Om du inte redan prenumererar så gör det. Jag är snart tillbaka med en ny video. Ha det gott.